Där är du i luften. Där landar du. Luften. Land. Du ser hela åket framför dig. När det är dags vet du vad som krävs. Men först måste du ta dig dit. Efter det kan du ta dig vidare. Till nästa tävling. Och till nästa. Och nästa. Från en sann resenär till en annan.